Har man tittat någonting på grannländernas målsättning? Är det någon kamp där? Nej, det är ingen kamp på målsättning, utan det är en kamp i spåren. Norge har en tradition av att sätta höga mål. Norge är en väldigt stark vinternation. Vi ska komma ihåg att Norge aldrig har varit under 10 medaljer historiskt. Och de sista spelen så har de ju varit en bra bit över 20. Och de har ett väldigt tufft medaljmål nu. Och de väljer den vägen. Vi får se vad utfallet blir. Men rent statistiskt så är ju Norge en av de tre bästa nationerna i vinteridrotten, och vi är någonstans runt 10. Och både vi och de jobbar ju hårt för att förbättra oss. Men det är faktum att de är en större trupp och en mycket starkare trupp i vissa grenar. Och det är också så att de har utvecklats. Men vi ska också komma ihåg att vi har utvecklats. Om vi tittar tillbaka så hade vi en nivå 94, 98 och 2002. Då låg vi på 3, 3 och 7 medaljer. Och sen blev det ett kliv, och 2006, 2010 och 2014 så har vi haft 14 och 11 och 15 medaljer. Så det är ett rejält kliv framåt för oss. Och förra gången tog vi 15 medaljer i Sochi. Det var ju det bästa historiskt någonsin när det gäller en svensk vinter-OS-trupp. Och det är vi jätteglada för, att vi har tagit ett kliv och bytt nivå. Norge är på en annan nivå när det gäller vinteridrott om man tittar totalt sett. Det är bara att önska dem lycka till.